Fy fan vad gött det. Och fan vad jag är stolt över mig själv. Bra jobbat Johan, bra jobbat Lag Nord. Precis i slutet av tävlingen så skulle jag hoppa ner. Sen smällde det till i min arm och så sa det bara pang. Och så pajade den. Hur är det Robban? Det är den här som vi har. Det gör inte ont. Nej, det är ingen fara du sa. Jo, du har pajat muskeln. Så är det. Har den gått av? Ja, det har den. Har släppt i fäste? Muskeln har gått av, delvis av i sitt fäste i biceps. Och därför så åker den upp. Så det ena med, så kommer det bli en blödning här. Det ena vi kan göra är linda den. Så där går inte fixa. Jag känner mig lite orolig för armen nu. Eftersom jag inte riktigt vet vad det här innebär faktiskt. Ett muskelfäste som har släppt, det är väl inget som läker på några dagar antar jag. Och jag vet inte alls vad det kan betyda för framtiden.